Jag heter Mats Nilsson och är professor emeritus på institutionen för skogsekologi och skötsel vid SLU i Umeå. Jag ska prata om skogliga våtmarker och alternativa användningar, alternativ skötsel av de här våtmarkerna med fokus på om återställa eller behålla fortsatt skogsproduktion. Och huvudperspektivet i presentationen kommer till att vara i relation till upptag och avgivning av växthusgaser och hur det påverkar strålningsbalansen i atmosfären. Jag kommer att börja med en del definitioner av våtmarker och torvmarker och lite om de här systemen i Sverige och sen de viktigaste aspekterna i upptag och avgivning av de växthusgaser som det är frågan om och hur de här torvmarkerna påverkar växthuseffekten. Och sen också då effekterna av återvätning på de dikade system eller de dikade andelar av våtmarkerna som vi har i Sverige. Det kommer att vara den huvudsakliga delarna i presentationen. Men jag kommer att börja med ta ett steg åt sidan så att säga för att sätta det hela i perspektiv. Det förs ju en ganska intensiv diskussion om hur man kan använda bland annat våtmarker men även skogar och andra ekosystem som ett sätt att motverka det vi kallar uppvärmning av klimatet. Och i det sammanhanget tycker jag det är väldigt viktigt att påpeka att biologiska system och inbindning av atmosfärisk koldioxid av olika ekosystem kan aldrig ersätta att fasa ut fossilt kol. Och det här påståendet är baserat på väldigt grundläggande rent fysikaliska och ekologiska principer. Alltså de möjliga hastigheter, även om man skulle utnyttja hela jordens yta och de ekosystem som finns, så bestämmer till exempel hur mycket ljus som kommer in, som bestäms då på vilken latitud man är, hur mycket molnighet man har och hur mycket fotosyntetiserande bladyta som finns eller som skulle kunna finnas över jorden. Det sätter då gränserna för vad som är möjligt att ta upp i monokoldioxid från atmosfären. Och de hastigheterna kan man sammanfatta med att de är ganska långsamma jämfört med de mängder koldioxid som släpps ut i samband med användning av fossila bränslen. Så det är viktigt att ha det i bakgrunden. Ganska ofta i debatten låter det som att om vi använder på olika sätt ekosystemen så behöver vi inte alls bry oss lika mycket eller ha lika bråttom med att fasa ut användning av fossila bränslen. Och det är fullständigt fel. Däremot, om man verkligen om samhället både nationellt och internationellt gör maximala ansträngningar att fasa ut fossilt kol, då kan naturliga eller även skötta ekosystem och dess upptag av koldioxid vara ett verktyg att motverka uppvärmning. Men det är väldigt viktigt att ha det här i bakgrunden, så man liksom inte blandar ihop det hela och byter ut ansträngningar att minska användning av fossila resurser mot ekosystemens möjligheter. Men då med detta sagt, om vi tittar mer specifikt på det här med våtmarker och torvmarker. Så om vi bara börjar med vad är en våtmark? Och det är liksom en väldigt lös term. För det är alla marker som är antingen alltid blöta eller har en hög vattenytenivå eller tidvis vattendränkt eller med tidvis hög vattennivå. Det är våtmark. Så det inbegriper en väldigt stor mängd olika miljöer.
Om vi då tittar mer specifikt på torvbildande våtmarker, som är det som är huvudsakligen aktuellt i Sverige, och speciellt när det gäller då marker som är dikade för beskogning, då är det nästan alltid dikad torvmark. Så det är det vi kallar myr eller mossar eller kärr. Och det är alltså en våtmark med aktiv torvbildning. Man kan illustrera det så här, om man tänker sig att den här cirkeln då representerar all våtmark i den mer lösa definition som jag sa, det vill säga vattendränkt mark på det här viset. Det innebär att torvbildande våtmark, myrar, kärr och mossar utgör alltså en delmängd. Och det här är alltså inte på något vis tänkt att vara skalenligt, utan det är bara principen att utgöra en delmängd av alla våtmarker. Och om man då relaterar det här till växthusgaser och utbyte av växthusgaser, så kan man generalisera och säga att våtmarker som inte är torvbildande, alltså framförallt för Sveriges del, så kan vi säga att det är strandängar, både sötvatten och ut med kusterna, våtmark ut med åar och så här kan vi ha som inte är torvbildade. I ett växthusgasperspektiv så kan vi säga att de här markerna, de är alltid en källa för växthusgaser. Och det beror på att det långsiktiga kolupptaget är väldigt lågt och att man har oftast mer eller mindre hög avgivning av såväl metan som eventuellt också lustgas, som är två väldigt starka växthusgaser. Torvbildande våtmarker kan vi säga att på lite längre sikt, storleksordningen hundratals år eller 70-80 år eller mer, så är de här systemen under stort sett alla omständigheter som ostörda system, så är de att sänka för växthusgaser. Då. På kortare sikt däremot, under någonstans 100, under 50-100 år, så är de en källa till växthusgaser, och det beror på att framförallt då effekterna av metan överväger effekterna av koldioxid. Så här kan man säga en kort sammanfattning av de här systemen under naturliga omständigheter. Om vi tittar speciellt för Sverige då, så kan vi säga att av Sveriges landareal, så beroende på vilken definition man använder av vad som är torvtäckt mark, så någonstans mellan 13 och 24 eller 25%, alltså upp till en fjärdedel av svensk landyta, har torvtäckt mark. Och den högre siffran, 24-25%, då det baseras på vad man har torvbildande vegetation, oavsett vilken tjocklek på torvtäcken man har. Men det är alltså en stor del av svensk landyta som har torv. Och man kan ju också då konstatera att den här är inte jämnt fördelad över hela landet, utan man har en betydligt större andel torv i Mellansverige och norra Sverige än i de sydligaste delarna. Och de här torvmarkerna representerar ett väldigt stort lager kol i den här torven. Bara för att få något perspektiv, så kan vi säga att den kol som finns lagrat i torv i Sverige är någonstans i storleksordningen, eller motsvarar någonstans 350 gånger mer än Sveriges årliga utsläpp. Det är bara för att ge lite perspektiv. Och det här gäller även globalt. Då är torvmarker representerar ett väldigt stort kollager. Så tar man en mängd kol som finns i torv i myrar på nordliga breddgrader, så är det någonstans i storleksordningen hälften så mycket som idag finns i atmosfären totalt. Om vi sen då tittar lite mer detalj på de här systemen, de här ekosystemen, myrarna, mossarna eller kärren, och deras utbyte av växthusgaser. Så det är framförallt två processer som är relevanta vad det gäller direkt växthusgasutbytet. Och det är upptag och avgivning av koldioxid. Och som jag sa, att i de ostörda myrarna så överväger eller dominerar upptaget. Så vi har i stort sett alltid ett nettoinflöde
på årsbasis av koldioxid på grund av fotosyntesen då, som tar upp koldioxid. Och sen har vi också utbyte eller upptag och avgivning av metan. Här är det avgivningen som dominerar. Så i nordliga våtmarker, i nordliga torvbildande våtmarker, så är det de här två gaserna, i de växthusgaserna, i de ostörda systemen som helt dominerar, som vi behöver ta hänsyn till. Och om vi då relaterar det här till vad vi vet om hur olika komponenter har påverkat uppvärmningen av atmosfären eller strålningsbalansen i atmosfären. Så om vi då tittar på den senaste sammanställningen av FN:s klimatpanel, IPCC, deras sista rapport som kom ut 22 och som nu har presenterats en sammanfattning av ganska nyligen. Så den här bilden är alltså från den rapporten, och det är ett sätt att illustrera hur olika företeelser, olika komponenter har påverkat uppvärmningen i atmosfären. Och då har man på vänstra sidan på axeln där en nolla, och om man går uppåt på den så är det påverkan som olika komponenter som har påverkat som gör att man har en uppvärmning, och går man neråt med negativa siffror så är det olika påverkan som har lett till en avkylning. Och om man då tittar på de komponenter som har lett till uppvärmning, så den enskilt absolut största, det är alltså koldioxid. Den enskilt näst största är alltså metan. Och jämfört med koldioxid så är det någonstans mellan en tredjedel och en fjärdedel så stor effekt av metanet som koldioxid. Så det innebär att bägge gaserna, både koldioxid och metan, som tas upp och avges av torrbildande våtmarker, har i högsta grad bidragit och bidrar till uppvärmningen av atmosfären. Tittar man då globalt på metanet, så det här är också en bild från den här samma rapport. Så de två största källorna på jorden till den metan som vi har i atmosfären, om vi räknar in både de som är mänsklig källa och de som är så kallat naturliga, så är det sötvatten och våtmarker då. Så det metan som avges från såväl naturliga som eventuellt från återställda våtmarker påverkar i högsta grad uppvärmningen. Om vi då försöker sammanfatta och väga ihop effekten av upptag av koldioxid och avgivningen av metan, så måste man titta på tidsaspekten då. Om vi börjar med att titta på vilket sätt har torrbildande marker globalt påverkat atmosfären. Och då vad det gäller nordliga torvmarker så kan man göra det enkelt för sig och då titta på vad har hänt sen senaste istiden. För alla torvmarker som vi har på norra halvklotet, Sverige, Finland, Ryssland, delar av norra USA, Alaska, Kanada, de har ju bildats efter att inlandsisen drog sig tillbaka för någonstans 10-15 000 år sedan. Och på den här bilden så har man på den liggande axeln då tid sedan nutid, från 12 000 år tillbaks fram till nutid. Då var från vänster till höger. Och de här linjerna som går svagt böjda nedåt, då var den sträckade bilden nedåt, den visar hur mycket koldioxid som har försvunnit från atmosfären på grund av den här långsiktiga inlagringen. Och det kan också översättas på vänsteraxeln som hur det har påverkat strålningsbalansen. Och då kan man uttrycka det som att om vi inte hade haft de här torrbildande systemen, om det inte hade existerat de här myrarna på norra halvklotet, så hade koncentrationen av koldioxid i atmosfären varit 35 ppm högre än vad den är idag. Och det är lite under 10%. Koncentrationen i atmosfären idag är 420 ppm på ett ungefär.
Så då hade det varit ytterligare, då hade det istället varit 450, något sånt där, vilket är en betydande skillnad. Så på de här tidsskalorna av tusentals år har de här torrbildande myrarna i högsta grad påverkat strålningsbalansen i atmosfären. Men på vilket sätt har de metanet påverkat, som då är en mycket kraftigare växthusgas om man jämför samma koncentration eller samma mängd än vad koldioxiden är? Om man då tittar på den övre delen av bilden så ser man där att då har koncentrationen av metan också ökat i atmosfären och det har också påverkat strålningsbalansen. Men det är alltså inte en kontinuerlig ökning eller en kontinuerlig förändring som koldioxiden är, att det ökar ju påverkan hela tiden ju längre tiden går. Vad det gäller metan så kommer man upp till en viss nivå och så ligger man nästan konstant där. Och det beror ju på att metanet bryts ner i atmosfären. Men då i och med att vi har en kontinuerlig avgivning från alla torrbildande marker så blir det en jämvikt. Och då lägger sig koncentrationen på en viss nivå. Och beroende på vilken nivå det är så bestämmer det ju vilken påverkan man får. Så bägge gaserna påverkar i högsta grad, men på olika vis då, beroende på att den ena i stort sett aldrig bryts ner i atmosfären, medan metanet bryts ner. Då. Och om vi sen då tittar lite grann på vilka hastigheter har vi på de här processerna. Då kan vi säga att vi har väldigt god koll på, och det gäller både upptaget av koldioxid och avgivningen av metan. Vad har vi för hastigheter i naturliga system? Och det har gjorts massor med sammanställningar, både globala och regionala och nationella. Och de här siffrorna då, någonstans 15-30 gram kol per kvadratmeter år tas upp av torrbildande marker. Och det stämmer så väl som på nationell nivå som på större nivå på hela norra halvklotet. Och om man då jämför den här hastigheten med upptag i nordlig skog så är man någonstans ja, en femtedel, en tiondel knappt så mycket kol som tas upp jämfört med vad som tas upp i en skog. Då, för att få det hela i perspektiv. Myra samma sak, vi har god koll på de här siffrorna. Variationen är här som jag säger att det varierar mellan 2-40 gram. Men det kan man säga är extrem variation. Någon form av medelvärde ligger snarast någonstans 7-8 gram upp till 12-15 gram metan per år och kvadratmeter. Och de här siffrorna, det finns totalt sett ganska stor variation, men medelvärdena även om vi jämför med andra länder på samma breddgrad eller på norra halvklotet så hamnar vi här någonstans. Men det innebär också att de här torrbildarna, de är en betydande källa för metan till atmosfären. Och vad händer då om vi tar åtgärder i de här systemen? Om man börjar så kan man säga den mer intensiva dikningen av våtmark. Det är lite olika om man tittar på dikning för jordbruksändamål eller om man tittar på dikning för skogsändamål. Tittar man på dikning för jordbruksändamål så får man gå tillbaka ganska långt i historien. Där man haft kraftig, där man har dikat för att få jordbruksmark. Tittar man mer speciellt då på dikning för att antingen sätta fart på produktionen av den skog som redan har funnits på de här torrmarkerna eller för att skapa ny mark för skogsproduktionen. Så det har varit under 1900-talet man har dikat då. Och då direkt så får man ju en sänkt, eller tanken är egentligen kan man säga, att sänka vattenytan. Och den här effekten, dels är den väldigt olika beroende på vilken typ av myr och vilken torv det är och sen hur effektiv man är i dikningen. För torv i sig, när man kommer ner en liten bit i myren, behöver inte komma ner så djupt, men säg 50 cm neråt.
då är vattenledningen väldigt dålig. Vilket gör att man måste dika ganska tätt för att få bra dikningseffekt. Men om man då dikar, så de effekter man får är att avgången av koldioxid från myren ökar. Från att tidigare varit en långsiktig sänka för koldioxid, så dels minskar upptaget av koldioxid, i alla fall från markvegetationen, och dels så ökar koldioxiden, avgången av koldioxid från nedbrytning av torv nere i myren. Och samtidigt så minskar metanavgivningen, och generellt sett kan man säga att har man dikat, då stoppar man nästintill. Man kan ha en hel del avgivning av metan från dikerna, det kan ha fortfarande. Men man sänker avgivningen rejält genom dikning. Samtidigt så kan man få avgång av lustgas, N2, och den avgången kan vara betydande. Men det hänger helt och hållet på hur näringsrik torven är, eller mer precis, hur mycket kväve som finns i torven. Det bestämmer helt och hållet om vi får någon lustgasavgivning överhuvudtaget. Och det krävs alltså ganska näringsrika, ganska kväverika torvmarker för att det ska bli en lustgasavgång. Men den typen av torvmark finns definitivt i Sverige. Och samtidigt då, om vi har fokus på dikning dikade och beskogade torvmarker, så ökar man alltså upptaget av koldioxid via skogen. Det är liksom hela syftet med den här dikningen för skogsändamål. Dikad torvmark idag, i alla fall om vi baserar det på de protokoll eller så som används i svensk klimatrapportering, så den avgivning som rapporteras motsvarar cirka, eller ja, utgör runt 20% av hela markans, av upptaget i markanvändningssektorn. Så det är en betydande del. Och det här är ju siffror då som har tagits fram internationellt inom IPCC, som används i den här rapporteringen. Vidare kan man säga att dikad beskogad torvmark utgör inte en jättestor del av svensk skogsmark totalt, någonstans 2% som är dikad beskogad torvmark. Det har dock i högsta grad betydelse, i alla fall på lokal och regional nivå, för alla då som har skogsmark som är på dikad torvmark. Och vad händer då om man restaurerar de här markerna? Det finns flera skäl, men ett skäl till att det här har blivit aktuellt på senare 10-15 år sedan, eller något sånt där, att man börjat diskutera det här i större utsträckning att restaurera, är delvis då beroende på att mycket av dikningen utfördes från ganska tidigt 1900-tal och sen fram till 40, 50, 60-tal. Vilket innebär att ganska mycket av de här markerna där man har haft hyfsad eller bra skogsproduktion, där har man idag skogsbestånd som börjar närma sig lämplig ålder, eller har redan uppnått lämplig ålder eller beståndsstruktur för avverkning. Vilket ytterligare då har aktualiserat det här. Vad ska man göra i samband med det, eller efter avverkningen? Och vad som då händer, om man nu hade hur dikning påverkade i den här bilden. Om man då tänker sig att man lägger igen dikna, så till att börja med så får man i princip en återgång till tidigare system. Att lägger man igen dikerna, så man återskapar ungefär samma vattenförhållande, samma vattenytenivå som man hade innan man dikade. Ja, då stoppar man ju i stort sett den här ökade nedbrytningen, eller pågående nedbrytningen av torv. Höjda vattenytan gör också att man stoppar avgången av lustgas.
Men det gör också då att avgivningen av metan sannolikt går tillbaks till ja, nivåer motsvarande som man har i en naturlig odikad myr. Då. Men man stoppar ju också då upptaget av koldioxid via skogen. Antingen då för att man hugger ner den så man tar bort den helt, eller om man inte tar bort skogen så bara genom det faktum att man höjer vattenytan så minskar man ju skogens produktivitet eller helt stoppar den så att i princip tar död på skogen. Om man då ska försöka sammanfatta det här, så återvätning av dikad torvmark minskar ju avgivningen av koldioxid och N2 beroende på vilka system det man tittar på. Och samtidigt så resulterar återvätningen av dikad torvmark i ökad metanavgivning. Men det är ju givetvis också så att återvätning av dikad beskogad torvmark stoppar upptaget av koldioxid i skog. En sak som kan vara värt att poängtera här, eftersom det ganska ofta tas upp i diskussionen, att i och med att man är fullt medveten om avgivningen av metan från våtmarker och torvmarker, så har man då rätt ofta diskuterats att man ska försöka ta hänsyn till det och på olika vis styra återvätningen så att man får en vattenyta som gör att man inte fortfarande har noll i metanavgivning, men åtminstone försöka hålla ner metanavgivningen. Och om man då tittar på det, och det finns väldigt mycket data på relationen mellan vattenytenivå och metanavgivning. Och på de här bilderna här, så på den vertikala axeln är det alltså hastighet på metanavgivning, och på den liggande axeln så är det vattenytenivåer. Och utan att gå in på detaljer så kan man konstatera att på de våtmarker eller torvmarker som är aktuella då, om man tar svenska förhållanden, att lite näringsrikare kärr, fattigare kärr, näringsfattigare kärr eller det vi kallar mossa. Så någonstans mellan 20 och 30 cm nivå på vattenytan under markytan behövs för att komma ner i den nedre delen av hastigheten på metanavgivning. Och den högra bilden, det är baserat på ett svenskt datasätt. Va? Man hamnar ungefär på samma siffror, att man måste ner någonstans under 25, kanske 30 cm för att bli av med de lite högre årliga fluxerna. Va? Och det är egentligen redan det en vattenytenivå som är lägre, den är betydligt lägre än vad vattennivån är i naturliga myrar. Så är det. Så åter då till den här frågan, återväta eller inte återväta. Och återigen så vill jag ta ett steg åt sidan för att sätta det här i lite perspektiv. För det här är ju inte på något vis en diskussion som har förts speciellt bara i Sverige, utan det här är en diskussion som har förts under väldigt lång tid på internationell nivå, och det har gjorts väldigt mycket jobb både i tropiska områden och även då till exempel kontinentala Europa. Och många gånger så är det att de här diskussionerna förs ihop, ungefär att man diskuterar dikade torvmarker som ett gemensamt problem globalt. Men då är det så att man får väldigt olika effekt om man tittar på dikatropisk torvmark. Dikatormark för jordbruksändamål i tempererade eller boreala klimat, eller torvmark som är dikad för skogsändamål. Det kom en artikel från finska kollegor för ett par år sedan som är enligt mig den absolut bästa sammanfattning av all information som finns, och där man har delat upp och tittat specifikt på de här tre olika sorternas våtmark, kan vi säga, både vad det gäller markanvändning då och även vilka klimatregioner de finns i. Och man kan sammanfatta resultaten i deras artikel någorlunda enkelt. Att återvätning av dikad torvmark eller organogen mark som är antingen jordbruksmark eller
tropisk torvmark, det ger direkt klimatnytta. Och det är liksom inte mycket att diskutera. Däremot återvätning av beskogad, dikad mark, eller dikad skogsmark, det är viktigt att dikad skogsmark, ger ingen, om man kan säga, omgående klimatnytta på längre sikt. Ja, storleksordningen 100 eller mer år, då blir det en annan femma. Men på uppåt 60-70 år, då får man ingen klimatnytta. Och bara för att titta på ett diagram till som visar just det här. Så den här bilden, tid på den nedre axeln och effekt på uppvärmningen i atmosfären på den vertikala, den stående axeln. Och den här bilden utgår då från ett scenario att man tar alla torrmark i de olika kategorierna och så återväter man dem inom en 20-årsperiod. Då. Och då ser man att de här två linjerna, eller den här heldragna svarta linjen, det är alla systemen. Och sen har man jordbruksmark, den här sträckade linjen, och man har, tropisk torrmark. Ja, och lägger man igen dem, då får man direkt effekt i en minskad uppvärmning eller en avkylning av atmosfären. Den övre linjen här uppe, det här är vad som händer om man lägger igen, eller restaurerar eller återväter dikad, beskogad torrmark i framförallt boreala system. Och har man negativa siffror så innebär det att man har en avkylning, alltså om man är under nollan, och är man över nollan så har man en uppvärmning. Och man kan säga att lägga igen dikad beskogad torrmark eller återväta den, det ger i stort sett nolleffekt. Det är en indikering här på att den snarast ger en viss uppvärmning, i alla fall upp till någonstans 70-80 år. Då. Men jag skulle tolka det här som i princip att man får ingen positiv klimateffekt. Då. Och enligt mig så är de här resultaten väldigt övertygande. Och det är också väldigt viktigt att man verkligen delar upp det här och att man konstaterar att systemen i många avseenden fungerar olika då, beroende på om det är tropisk torrmark, torrmark i till exempel kontinentala Europa, eller England, Skottland, Wales eller så här. För det där man använt den dikade torrmarken för jordbruksändamål, eller om det är dikad torrmark för skogsändamål i till exempel Finland i Sverige. Man kan inte slå ihop alla till en klump och diskutera det rakt av, så att säga. Så om vi då ska försöka sammanfatta återvätning av dikad beskogad torrmark då, va, så kan man säga på de här tidsperspektiven som ofta lyfts fram som kritiska, då pratar man ju ofta till och med om 10, 20, 30 år. Men om man då till och med sträcker upp det på 50-70 år, så får man oftast ingen klimatnytta. Det finns exempel när man troligen får klimatnytta på korta tid också, men då behövs att det är väldigt kväverika marker där man har väldigt hög avgång av lustgas. Och huvudskälet då till att det är så här att man inte får någon klimatnytta på korta tid, det är dels att man stoppar fotosyntesen hos alla träd, man tar bort skogen, som annars då är en kolsänka givetvis, och samtidigt ökar man metanavgivningen. Men på längre sikt så är det en klimatnytta. Om vi ska försöka sammanfatta det jag har pratat om hittills då. Alltså, våtmarker som inte bildar torv bidrar till ökad växthuseffekt. Och det är genom avgivning av metan och lustgas. Så alla, om man nu vill bara värdera olika eventuella åtgärder då och aktiviteter, så kan man säga att alla aktiviteter som, där man diskuterat att antingen nyskapa eller att återskapa våtmarker som då inte är torvbildande, som till exempel strandängar både ut med kust och hav och så här, och en hel del andra våtmarkssystem som ligger i mineraljord,
då får man en ökad växthuseffekt. Sen kan det finnas en massa andra skäl som man tycker är viktiga som gör att man ändå vill återskapa eller nyskapa de här våtmarkerna. Men ur växthusgassynpunkt så kan man säga att är det inte torrbildande system, då bidrar våtmarkerna till en uppvärmning av atmosfären. Däremot då, om man tar torrbildande våtmarker, så på lång sikt, om man tar tusentals år sen senaste istiden då, så har de kraftigt minskat växthuseffekten globalt då. Och dikade torrmarker bidrar till en ökad växthuseffekt då. Och framförallt genom avgivning av koldioxid, men också av lustgas beroende på vad det är för kvävetillgång. Men har man växande skog på den här dikade torrmarken som motverkar upptaget i skogen eller kan till och med utradera den negativa effekten av dikning genom upptaget av koldioxid. Om jag då som avslutning också bara gör en reflektion om en helt annan aspekt som också väldigt ofta tas upp i samband med när man diskuterar återskapande av våtmarker, restaurering av våtmarker. Och det är då effekten på biodiversitet. Så det lyfts väldigt ofta fram som att där är våtmarker väldigt viktiga. Och det håller jag fullständigt med. Det här är utanför min egen grundvetenskap, så att säga. Va? I alla fall när man kommer in på mer detaljerad artnivå. Om vi däremot tittar på landskapsnivå och vad det gäller olika myrtyper och sådär, så är det väldigt mitt i det forskningsområde jag har jobbat med. Då. Och den första konkludering kan vara att hur viktigt återskapande av eller restaurering av dikade torrmark är ur en biodiversitetsaspekt. Det beror helt på vilket landskap och vilken typ av våtmark som återskapas. Som jag sa inledningsvis, så är beroende på vilken definition vi använder, så är upp till 25% av Sveriges landyta torv. Eller har torvbildande vegetation eller är täckt av torv. Och tittar vi då central Mellansverige och norra Sverige, så är det mer, många gånger mer än 25%. Så det innebär att redan i nuläget i många delar av Sverige har vi ganska mycket myr eller torvbildande våtmarker. Och att då satsa pengar på att restaurera den här typen av våtmarker i miljö där det redan finns ganska mycket av samma typ, det ger ingen större effekt på biodiversiteten. Det är givetvis inte negativt, men det har inte någon större positiv effekt heller. Däremot finns det en hel del typer av våtmark som har försvunnit i mycket större utsträckning, och även det finns regioner i Sverige där man har dikat ut hårdare än andra. Och det är i så fall de områdena ur biodiversitetssynpunkt som man kanske skulle fokusera på vad det gäller restaurering. Och man kan säga generellt då att de här näringsfattiga myrarna som helt dominerar i Mellansverige och norra Sverige, där går det 30 på dussin av redan som det är idag. Så att fokusera restaureringsåtgärder på dem är kanske inte maximalt ens ur biodiversitetssynpunkt. Däremot mer näringsrika torrbildande marker, till exempel ut med hela kusten i norra och Mellansverige. Och sumpskogar, och det gäller troligen över hela landet. Sumpskogar är ju en miljö som har dikats ganska mycket, inte minst därför förhållandevis enkelt att dika, relativt sett i alla fall, och ofta givit ganska bra och direkt effekt på skogsproduktionen. Så det är exempel på torrbildande system
där man får ganska snabb och rejäl effekt vad det gäller biodiversitet om man skulle återställa de här systemen. Men det här var bara mer en sidoreflektion. Det här är inte mitt eget forskningsområde. Tackar. Frågor? Tack Mast. Nu har varit det så jobbigt. Det spelar ingen roll hur väl förberedd man är innan ett möte. Det kan i alla fall bli lite jobbigt. Men Mats, vi har fått en hel del frågor som har kommit in. Två stycken från Naturvårdsverket. De har ställt, vi börjar med den första frågan. Spelar det in att metan är en mer kortlivad gas? Då får jag gå tillbaks. Jag ska plocka upp här. Då ska vi ha så här. Det var jag som ställde den. Ja, jag visade ju en bild från sista IPCC-rapporten. Jag ska se om jag har lite bekymmer här att hitta. Vi ska se om vi gör så. Jag visade ju en bild på förändringen i atmosfären, strålningsbalans, sen 1970 fram till nutid då, och hur de olika gaserna eller olika komponenterna, inte bara gaser, då, påverkat. Den enskilt största är koldioxid. Den näst största är metan. Och i de här beräkningarna då har man ju givetvis tagit hänsyn till alla olika egenskaper. Och det som skiljer till exempel koldioxid och metan. Jag är fullt medveten om den här diskussionen och debatten som inte minst i massmedia har varit ganska kraftig på senare tid. Att metan har mycket kortare livstid än vad koldioxid har. Men det är fortfarande så, precis som IPCC visar i sin sammanställning, att jämfört med koldioxid så är då effekten på atmosfärens strålningsbalans från metan någonstans mellan en tredjedel och en fjärdedel av koldioxidens roll. Va? Och då har man som sagt tagit med det här att det är en kortlivad gas. Så ja, det spelar roll att den är kortlivad och det har precis den effekten som IPCC visar. Va? Där. Så jag blir väldigt förvånad när jag hör i debatten av folk som är aktiva när man säger att vi behöver inte bekymra oss om metan. Den har ju bara en livslängd på 9,5 eller 10 år eller något sånt där. Va? Men det är ju också det som jag har poängterat att tittar man, om man då ska försöka utvärdera det här med effekten av återvätning, så tittar man på väldigt lång sikt, alltså säg mer än 50, 60, 70 år och framåt, då är det en poäng att återväta även dikade skogliga våtmarker på norra halvklotet. Men tittar man på korta perspektiv, då, va, 10 år, 20 år och så här, va, då är det i väldigt många fall, kanske till och med de flesta, inte det. Och då tar man med det här. Sen kan det vara, och det är ytterligare en aspekt på det här med kortlivade gaser, att om man då ska räkna och jämföra, om vi gör det här ingreppet eller det här ingreppet och sen i detalj vill jämföra effekterna och räkna in, vilket man måste då, både koldioxid, metan och även lustgas. Va? Då kan man göra lite olika antaganden, räkna på lite olika vis och så här. Va? Det kan man. Och få lite olika resultat. Men det övergripande resultatet, det är som jag ser det, det stämmer helt överens med IPCCs uppfattning. Okej, Mats. Det var ett långt svar. Det här är liksom en fråga som är mycket uppe i massmedia, inte minst nu. Ja, då kommer nästa fråga här. I vilken omfattning har skogens nyttjande räknats bort eller inte? Avverkad skog bryts ner förr eller senare som pappersmassa eller andra produkter. Så i vilken omfattning har skogens nyttjande räknats bort eller inte? Alltså den räknas ju med. Om man tittar på klimatrapporteringen, där finns ju de här beskogade markerna med i två delar.
De som då är beskogade så att vi har så mycket skog så det räknas in som skogsmark, vilket det mesta är, eller allt som, är, som kallas beskogad. Den finns ju med, dels då som den här avgivningen som är en emissionsfaktor som det kallas, som man då har plockat fram i internationellt, som då återspeglar avgivningen från nedbrytning av torven. Sen så har man ju också med då skogens upptag. Så all den här torvmarken som är dikad och som har skog på sig, där finns ju även den med som upptag via skogen. Så det är medräknat. Ja, men tack Mats. Då har vi nästa fråga. Vi pratade om återvätning, klimatnytta av tropisk versus nordisk våtmark. Ja. Hur ser det ut med kolbalansen i våtmarker i tempererat klimat? I det här fallet, alltså det blir ju lite grann en glidande skala. Men om vi tar det här, om vi tar dikad jordbruksmark eller dikad torvmark som används för jordbruksmark. Det är ju framför allt delvis i boreal eller nordliga klimat, men det är också då tempererade klimat och även något sydligare klimat. Där är det direkt en klimatnytta. Delvis beroende på hastigheterna på nedbrytning, och sen om man använder för jordbruksändamål så har man ju kontinuerlig, oftast i alla fall, jordbruksbearbetning som i en del fall, eller många fall då, ytterligare påverkar eller ja, öka hastigheten på nedbrytningen, därmed avgivningen av koldioxid. Men det finns ju delvis en temperatureffekt, att mycket processer går långsammare ju längre norrut man kommer. Men jag tror den viktiga distinktionen, det är om vi har dikad torvmark som används för skogsproduktion, så vi har skog som tar upp, oavsett om det är då i borealt system eller om det är tempererat. Eller om det är åkermark, så det är dikad torvmark utan skog. Då är det alltid, ska jag säga, en klimatnytta att återväta de här systemen. Mm. Jag vet inte om det var riktigt svar på frågan. Ja. Mm. Vi fick en annan fråga som är kopplad till ett av dina tidigare svar, Mats. Det är alltså en missuppfattning att återvätning av dikade skogsbevuxna torrmarker i det svenska skogslandskapet skulle ge stora positiva effekter på klimatet. Ja, det är en missuppfattning. Delvis det är en missuppfattning som kopplar till tidsperspektivet. Jag ska säga, alltså påståendet är sant om vi lägger ett längre tidsperspektiv. Alltså säga någonstans, som jag sagt, ja, 50-70 år, det varierar lite grann. Men har vi det tidsperspektivet eller längre, då är det korrekt. Då. För på den tidshorisonten, då övertrumfar upptaget, det långsiktiga upptaget av koldioxid uppvärmningseffekterna vi får av metan. Sen går det givetvis att identifiera system där man nog kan få en bra effekt även på kortare tid. Och det är i så fall de system som är riktigt kväverika och som därmed har rejäl lustgas och avgång. Men jag tror att, ja, nu är jag inte på något vis ekonom, men om man också vill lägga på den aspekten att fundera på hur man vill använda skattepengar på bästa vis, så menar jag att då behövs det ganska mycket mer funderingar än vad jag upplever att det är då, vilka objekt som man faktiskt ska prioritera om man verkligen på något vis vill maximera någon nytta av det här med återvätning. Och nu pratar jag, som sagt, när jag pratar utifrån växthusgasperspektiv. Ja, sen kan man konstatera, så här ser det ut vad det gäller växthusgaser och hur dikning och återvätning påverkar. Sen kan man ju ändå av en massa andra skäl bestämma att, ja, vi vet vilka effekter vi har i växthusgassammanhang. Sen vill vi på grund av andra skäl återväta i alla fall. Biodiversitet, rekreationsskäl, fiskproduktion och så här, en massa andra skäl. Men om man
för att inte liksom krångla till debatten, åtminstone jag behöver göra så att ta liksom varje problemområde för sig. Och sen när man ska väga ihop då de olika problemområdena, då blir det ju ja, politik eller i bästa fall samhällsekonomi och försöka komma fram till vad som är det beslut man vill ta. Va? Mm, tack. Då får jag en fråga här. Visst innebär beskogning av dikad torvmark en omflyttning av kollager från torv till stående biomassa? Hur bedömer du stabiliteten i dessa kollager? Ja, men det är ju helt riktigt. Här är en förflyttning och det är återigen det som jag säger att på den här långa sikten så är det absolut riktigt att återväta. För att den, och det har kanske inte första, ja, delvis med stabilitet att göra, men för att den kolet som finns i form av torv nere i backen så länge det är det är ett naturligt system som är vattendränkt. Det är ju alltså kol då som har undandrats atmosfären de sista 10-12 tusen år och som gör att vi då har 35 ppm lägre koncentration av koldioxid i atmosfären än vad vi skulle ha haft innan. Så om man då har dikat, så om man släpper ut en del av det här kolet till atmosfären och sen samtidigt tar upp koldioxid från skogen. Så det är, man kan se det som två olika kolpoler och att det är långsiktigt negativt med att ha den här dikade marken. Men om man tittar på vilken effekt man faktiskt får, hur vi påverkar strålningsbalansen idag eller på kort sikt. Så om vi har en dikad beskogad mark, vi har avgång av koldioxid från nedbrytning av torv, samtidigt har vi en aktivt växande skog på som gör att systemet i sig, torv och skog tillsammans, tar upp mer koldioxid, eller det är ett nettoupptag. Om vi då återväter det här systemet, direkteffekten för att de säger en strålningsbalans blir ju en uppvärmning. Sen håller jag med om att på lång sikt är det definitivt en poäng att återväta, men då får man ju vara medveten om att de närmsta 40-60, 50-60, 70 åren, då leder det här till en uppvärmning av atmosfären. Men samtidigt, när jag pratar om de här termerna, så måste man ju också ha med sig storleksordningar. Och då är det fortfarande så att det som jag sa, det är absolut bra att ha de här diskussionerna och även att göra åtgärder som på olika vis påverkar de biologiska systemen, alla olika ekosystem. Men det här är återigen enbart intressant om vi samtidigt maximerar insatserna för att fasa ut användningen av fossila bränslen. Om den här typen av diskussioner som jag har fört nu och som en del av frågeställarna också har fört, om det används som ett skäl till att ja, men vi jobbar med skogen, vi jobbar med myrmarker så, istället för att fasa ut fossila bränslen, då är det liksom, det är på helt fel eller olika skalor. Vi kan aldrig kompensera utsläppen från fossila bränslen med vilka ekosystemåtagande som helst. Det är min uppfattning i alla fall. Mm. Tack. Då har jag en fråga så här. Hur påverkar omrörningen av torven vid igengrävning av diken, inom parentes kompaktering exempelvis, slutparentes, vid återvätning av kolbalansen? Det vet jag inte. Det har varit jättemycket diskussioner genom åren, inte just specifikt för bara i torvsammanhang, men det är samma sak när man har hållit på med olika former av markberedning på skogsmark. Det finns mig vetligen ingen konsensus om hur den här omrörningen av mark, vare sig mineraljord eller torvmark, hur den påverkar. Det finns inte jättemycket, men en hel del studier. Men jag skulle säga att resultaten från de här studierna, de pekar i alla möjliga riktningar. Och jag tror inte att det är någon jätteeffekt av det här att man oftast använder man grävskopa idag och så gräver man upp torv och så lägger man ner det i diket och på så vi stoppar vattenföringen.
Det kan säkert påverka mikroorganismerna och deras aktivitet ett tag. Men jag har svårt att tro att det skulle vara någon ja, riktigt viktig aspekt som på lång sikt påverkar nettosiffrorna i växelkursbalansen något mycket. Tack. En till fråga. Figuren med metanavgång från, från naturliga torvmarker. De går från 40 cm torvdjup upp till 10-15 cm under markytan. Hur är det med metanavgång när grundvattenytan står högre eller vid nollnivå? Alltså det här med vattenytenivån. Den viktigaste aspekten vad det gäller vattenytan, det är ett par aspekter. En jätteviktig aspekt, det är hur mycket av nedbrytningen av det organiska materialet som sker syresatt eller i syrebrist. Så har vi en vattenyta på sig 20 cm eller 30 cm. Då har vi två saker som påverkar metanavgivningen. Och dels är det så att den torv som bildas, den ska ju då ha gått från ytan och ner till säg 20-30 cm innan det börjar bli syrefri nedbrytning. Så under någonstans 50-60-70, kanske 100 år, så har det organiska materialet brytits ner med syretillgång innan det kommer in i syrefri miljö, vilket innebär att det är jättedålig kvalitet. Det finns i stort sett ingenting kvar att leva på för de bakterier som lever syrefritt och som är med och påverkar metanbildning. Så det är en sak, en effekt av vattenytnivån. Den andra effekten är att förutom att det finns metanbildande organismer, Arkea, så finns det också en massa organismer som lever på metan och de sitter i den syresatta zonen. Så har vi då 20 cm eller 30 cm syresatt zon, eller ju längre zon vi har ner till vattenytan, ju större utrymme finns det för de metanätande bakterierna. Så har vi en vattenyta, när vattenytan sjunker ner, så dels blir det mindre bra med organiskt material som kan vara en källa för metanbildningen, minska metanbildning, och sen den metan som väl bildas, den ska försöka diffundera upp genom det här syresatta lagret förbi alla bakterier som lever på att äta metan. Så bägge de här två faktorerna gör då att man får en rejäl minskning. Om man då har vattenytan över markytan. Så en viktig aspekt av det är att det leder till betydligt mindre fotosyntes. Så vi får mindre växtproduktion, vi får mindre organiskt material i generellt sett som kan brytas ner och som kan generera metanproduktion. Och det påverkar även transporten av metan. Då ska den diffundera upp genom vattnet. Så även om man har vattnet syresatt, så om det diffunderar genom vattnet så tar det betydligt längre tid att diffundera genom vattnet än genom luft. Och i vattnet finns också bakterier som äter metan eller som lever på metan. Så generellt sett så ser vi att kommer vi upp på stående vatten eller vattenyta över markytan så minskar normalt metanavgivningen. Sen är det här också väldigt beroende av vilken typ av vegetation vi har på myren. Så de lite mer näringsrika myrarna, jag pratar inte om rikkärr på något vis, utan lite näringsrika myrar som vi har gått om i hela Mellansverige och norra Sverige, med lite högre starrvegetation eller halvgräs, lite kraftigare halvgräs. Då kan en betydande del av metanet transporteras genom halvgräset nerifrån den syrefria delen och så upp i luften och ut. Och då kan i de här fallen den här processen med transport i växten mer eller mindre sidosteppa effekten av vattenyta. Okej, okay. Tack. Vi har fått en kommentar, men jag tänkte så här. Det är strax slut. Jag ska läsa upp kommentaren, för jag tänker vi vill ju lyfta på alla stenar och alla tankar i vårt fora. Men innan ni lämnar så tackar jag för alla deltagarna och väldigt intressanta frågor. Och jag skulle önska att alla i chatten skrev ner vad det var det viktigaste de fick med sig ifrån Mats föredrag. Vad är det viktigaste och var det någonting?
någonting som de inte förstod eller ville ha utvecklat vidare, så får vi se hur vi kan lösa det. Men det är en jättebra feedback till oss. Och Mats, jag tänker avsluta också till dig. Vad är det du tycker, om du bara får på det väldigt få ord, vad är det viktigaste som du skulle vilja säga när det gäller återvätning av dikade skogsmarker, våtmarker? Och så hoppas jag att alla andra skriver i chatten samtidigt som han svarar. Det är, ja, att sammanfatta det på några få ord. Alltså återvätning av våtmarker. Jag har pratat om effekten av återvätning vad det gäller växthusgaser. Jag tror att man ska... Återvätning är inte något universallösemedel vad det gäller klimateffekt. Man ska väga in andra saker. Man ska väga in det här med biodiversitet. Då ska man titta på den typen av våtmarker som är borta eller kanske knappt finns längre i södra Sverige. Och fundera på det i mycket större utkan, rikta insatser där, i, åtminstone utreda om det jag påstår här är riktigt, vilket jag tror det är då. Mm. Så få ord var det inte, men... Ja. Jag har en kommentar, Mats, som jag också skulle vilja säga. Det är en person som säger så: jag anser att svaret gällande biomassa från avverkning i den dränerade torrmarken inte belysts tillräckligt. Ja, det är klart att den ingår i klimatrapporteringen i det hela. Men har den faktorn beaktats i de bilder och i det resultat som du har presenterat? Alltså det är ju ingen skillnad på om man tittar på beskogad våtmark eller vilken skogsmark överhuvudtaget. Det går liksom inte att separera. Och som det ser ut... Alltså om man har beskogad mark, och här finns ju både i svensk klimatrapportering och i FNs klimatrapportering. Där tittar man på det, om man gör om mark från en typ, från en markanvändning till en annan. Alltså om man omför skogsmark till att bli icke-skogsmark, då är det ju med och påverka växthusgasbalansen. Och globalt sett så utgör det faktiskt storleksordningen 10% av hela utsläppen. Så 90% av utsläppen kommer från fossila bränsle och 10%. Men då talar vi om omförning av mark från skog till icke-skogsmark. Inte att man avverkar och att det sen börjar växa upp igen. Okej. Tack. Det var ett spännande här på slutet och nu är klockan slagen, så jag tackar så väldigt mycket. Vi hade planerat och förberett oss väl, men ibland hjälper inte och då skjuter man från höften, och det gick ju det också. Så tack för att ni stod ut med lite teknikstrul från början. Ha det så bra, och så får vi återkomma med nästa seminarium längre fram. Hej då!